14 12 för matte 2a och matte 2b och sen 13 12 för matte 2c. systemet 2x-y-1 minus, y minus 1 är lika med 0. Jag har skrivit 1 där. Ekvation eh, 1 är det. Ekvation 2 är 4x-2i minus 2y plus 7 är lika med 0. Jag skriver 2 sen när jag byter penna. Saknar lösning. I K-form, när de har eh, samma k-värde, då är de parallella. Då träffas de aldrig. Det betyder att de saknar lösning. Och det är den som vi skulle titta Om ni har Ge Gebra, ni kan bara skriva den eh, skriva eh, de ekvationerna som ni ser där och så visar de direkt. Men jag skulle vilja att vi ska titta först eh, Lösa ut först i där. Så vi har 2x. Det här är för ett då. 2x minus i minus 1 är lika med 0. Så vill jag inte ha negativ i så flyttar jag negativ i. Så motsatsen är positiv i. Den här är väl 0. Så har jag 2x minus 1 är lika med i. Mm. Och den andra så har vi i tvåan. Jag, jag byter denna. I ekvation 2 har vi den här e tvåan nu då. Och Vi gör exakt samma. 4x minus 2 i plus 7 är lika med 0. Och Då omvandlar jag också till k-form så motsatsen till negativ 2 i är positiv 2 i Varför flyttar jag y istället? Därför det är det krångligare om jag flyttar alla 4x och 7x där. och sen tar jag bort även negativt. Det är jättekrångligt. Så det är lika bra att det är den som jag flyttar. Så här är 2i är lika med 4x plus 7. Eh, och, den, och sen dividerar man med 2 alla termer. Så får jag 2x plus eh, 3,5 eller lika med i. Så ser ni att den här ekohonen nummer två ekohonen och nummer ett ekohonen annan, är här de har samma k-värde. Det betyder att de är parallella och de kommer aldrig att träffas. Så om vi, om vi sätter in den. Vi får se om vi kan hitta den. Ja, ni graf. Så har vi 2x, 2x minus 1. Sen den andra, 2x plus 3,5, det var va? Ska vi titta om det är 3,5. Ja, oh, precis. Okej. Okay. Sen draw. Då ser ni, att, ser ni där redan att de är parallella. Yeah. De är parallella. De kommer aldrig att träffas. Vill ni Vill ni eh, göra den mindre så ser ni att de är parallella. Fortfarande parallella, de kommer aldrig att träffas. Det är den som. Så det här läget nu för er att förstå. Förstå att när två, när en ekonsystem har samma k-värde, är de parallella. Då, då det saknar saknar eh, lösning. Det var den. det, var, det var den de vill att ni ska lära för den här delen av eh, kursen. också, Därför ni kommer att se sen med olika fall av eh, ekonsystem eh, framöver. Då. Så det är lika bra att förstå här nu. Att man har samma k-värde som, som den här. Tvåan där och eh, ett där. Man har samma kodvärde. Då är man parallell. Då träffas man aldrig. De korsar inte varandra. Då är det saknar lösning.